Här är fem saker som jag har med mig till Serbien. Det första, tuggummi, så man kan känna sig fräsch. Sen har jag också lypsyl. Det är viktigt. Sen nummer tre, linser. Det är också jävligt viktigt, för annars ser jag ingenting. Sen hörlurar. Och sen det sista, det viktigaste, basketskor.